Vi vet att människor är medvetna, intelligenta och insatta. Ingen annan ska bestämma vad du läser och ser. Digital teknik ska användas för att stärka yttrandefriheten, för att öka dina möjligheter att granska makten. Piratpartiet vill bygga ett samhälle på grundvalarna av deltagande frihet och demokrati. Vi vill frigöra kunskap, främja kulturspridande och skydda din integritet. Rösta på Piratpartiet den 26 maj.